God morgon! Hola Felicia Persson här, välkomna tillbaka till en ny vlogg. Här är vi semestertider, nu jävlar. Jag är totally naked. Ha? Hej! Sitter jag bara? Hallå! Kanske ska jag klä på mig och... Jag ser flint ut, jag ser så galen som på taket. Yeah! Åh, gud. God morgon, mitt hjärta. God morgon. Åh, min rygg. I ärlighetens namn, varför vaknar jag med ditt huvud nere vid fötterna och fötterna vid huvudet? För att jag fick ingen fläkt. Jag trodde det var för att jag hade dålig andedräkt. Vi måste ändra fläkten för att alltså jag trodde det var för att jag hade dålig andedräkt för jag vaknade och att jag låg jättenära dig. Felicia, det var dyngsurt i min säng. Var det så svettigt? Ja. Inte jag. Nej. Jag tar den här som man kan. Helvete, vi ska cykla. Ja. Jag har inget bra att cykla i alls. Tjo! När jag hade inte packat ner, då innebär det att de inte kommer använda den, så då tog jag den. Just then. Nej men alltså jag har inte hittat den där på 2 år för att hon inte lägger tillbaks den. Jag är så taggad på idag. Alltså jag verkligen satt fram emot den här dagen. Sen såg jag på appen, gick in appen direkt för att kolla. Så det var lite härligt. Tycker du att jag ska unlocka? Nej, jag kan nog inte det. I saw you over there, I was sensual. Now feeling something I haven't before. Nu ska vi börja cykla mot Gränsös slott och det är där vi ska på spa. Taggad? Mycket. Otroligt. Nej men, vi har ju lyxen att Marianne, Helens mamma, kan skjutsa oss. Nu är vi framme, Gränsös slott, eller ja, slottet ligger väl där egentligen. Men det här är liksom spa-anläggningen. Ska man käka här och det. Det är också ett ställe jag verkligen rekommenderar er om ni kommer till Västervik. För det är verkligen så jävla värt det. Där är ett av de absolut bästa spaen jag har varit på och sökt upp och försökt hitta. Om man älskar att bada i massa olika pooler, då är det hit man ska. Dra hit min kran. Ja. Fasning. Hallå. Det var länge sedan. Ja. Vi också, men det hjälper ju inte. Obviously. Precis. Så. Gud vad det luktar klor. Ska det vara kul att se om jag får grönt hår idag. Gud, det var ju varmt. Nu ska vi testa värmekällan. De har byggt 2 nya. Det var ju bara den förra året. Men nu är det 2. Är det lika? Ja, det är väl det va? Aj! Och satan i gatan. Man är helt nerkyld från den. Ah! Ah! Det är nästan lite som ett varmt bad hörni. Ja, det här var ju inte förra året som sagt va? Nej. Nu jäklar ska det ner i havet. Nej, men det här är så jävla lyxigt. Jag känner att den här var lite pengar i arslet. Nej men.
på en strand. För ah, jävlar vad varmt. Varmt, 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 varmt. Aj, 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 jävlar. Det var skitvarmt. Nu blir det skillnad från värme till kyla. Kan du? Ja, fan, då går det så jävla. Och då går det fort. Nu vågar jag gå. Nu ska resten ner också. Ja. Jag tror att vi ska in och testa isvaken nu. Oj, oj, oj. Jaha, nej men gud. Var det inte kallt? Nej, det var inte kallt. Men va? Var tog isvaken vägen? Och det här skulle vara jättekallt. Jag var ju, det här är ett privatbord. Ja. Men det var det inte. Nej. Jaha. Men det kanske är för att jag ställer mig den där kalla. Här ligger du och bubblar. Oj, vad varmt. So you don't know what you're doing, and the walls are closing in. Just remember where we're going, and remember where we've been. Bada klart. Ska beställa lite mat och äta lunch. Ärtskott och grejer. Men gud, jag måste också fota. Vad håller jag på med? Jag har blivit. Vi har käkat och nu är vi... om man har gift. Vips så var vi hemma. Jag slänger på mig den här klänningen jag köpte i förra vloggen. Jag ska byta om sen nere vid stranden. Jag kommer börja gråta. Min kamera börjar fucka ur. Helvete, vad är det som händer? Ja, vi ska i alla fall ner och fortsätta bada. Så det är... Vad fan, nu börjar spela in igen. Mamma, min kamera har gått sönder. Nej. Oh, varför ska jag säga perfekt och bara fucking gå åt helvete? Det här är sånt som stressar mig absolut mest. Kameran vet inte vad som händer. Nu ska vi bada. Igen. Håll det där. Håll det där. Nu är vi uppe från badet igen. Jag har ingen aning om hur kameran funkar, men jag har sökt upp en jävla massa olika kameror som jag ska åka och kolla på imorgon. Hoppas på att det funkar. Alternativt om den här nu börjar leva igen. Jag har ingen aning. Den kanske bara var överhettad. Jag vet inte. Men jag har bränt mig idag. I'm red. Yes. Och det värsta som kan hända mig. Alltså jag vet. Där händer det. Den vill inte funka. När mina kameror inte funkar. Alltså jag mår P. Fan. Den funkar inte, mamma. Den fuckar. Okej. Nu är det upp till er. Känner ni att en sån här kamera hade varit okej att filma med? Jag gillar ju inte den här typen av... Alltså jag gillar ju vidvinkel. Det är där man får känslan av att man är med. Och den kameran är så mycket lättare att filma med också. Delvis för att det syns inte lika mycket. Men jag vet att kvaliteten på den här är bättre. Jag vet att ni kanske tycker jag är jättetöntig nu. Men hela den här grejen, för att det här har hänt mig flera gånger. Att mina kameror går sönder. För mig handlar det inte bara om att oh, gud, jag måste filma för the gram eller för YouTube. Utan för mig är det här, när alla andra fotar sina bilder så filmar jag mina upplevelser. Alltså varför jag älskar att vlogga. Men gud, fixa till totten här. Varför jag älskar att vlogga är just för att det är för mig att spara minnen. Alltså jag, det är ett intresse för mig. Det är inte bara jag är YouTuber. I couldn't give a fuck helt ärligt. Jag hade filmat
privat också. Och jag har hamnat där så många gånger förut. Och för mig känns det som att, så här, att hela min semester är förstörd. Alltså nu är semestern förstörd. Den är ju inte det, jag fattar det också. Men det stressar mig och jag mår fucked up skit när sånt här händer. Och när det har hänt igen, när saker och ting runt kameran inte funkar. Och folk får tycka att det är överdrivet, att jag kunde inte bli mindre. Men där jag är just nu hade jag egentligen velat gått och lagt mig och bara storbölat, för jag pallar inte det. Men jag försöker verkligen öva på det, för det här hände senast när jag var i Thailand. Och jag har köpt så många olika såna här kameror. Och det var liksom, det var i Thailand på en jävla ö mitt ute ingenstans. Alltså, det fanns inget som hette kamerabutiker där på det sättet. Och de här kamerorna går ju liksom inte ens att köpa längre. Jag försöker bara, jag utvecklas hela tiden. Ni säger, jag blir så glad över det. Ni bara, men du skiner verkligen. Och det gör mig så lycklig och så himla glad. För att jag försöker verkligen utvecklas på det sättet hela tiden. Och det här är en av de grejerna som jag är så här: okej. Okay. I normala fall så hade jag blivit piss jävla fucking lack. Lagt mig i sängen, grinat och bara totalt förstörd. Men nu försöker jag bara säga okej. Okay, jag har alla kameror, jag försöker lösa längs vägen. Och så får jag göra det bästa situationen. För att allting har en mening med livet, positivt som negativt, tror jag. Och det var väl menat att det skulle bli så här då, för att då måste jag väl utvecklas åt något håll. Och då... I'm doing it, även fast det är obekvämt. Men känslan inom mig är att nu är semestern förstörd. Åt helvete jävla förstörd. För att det är så viktigt för mig. Jag ska sluta prata om det nu. Jag ska över och hjälpa till och laga någon middag, tror jag. Eller någonting, jag vet inte. Jag har ingen. Come pick me up, cause I just wanna see the light. I wanna be weightless. Teach me to fly, I won't be coming down. Could somebody wake me up? Vi är väldigt många här nu, vi hänger, umgås, vi ska grilla lite middag. Det har blivit soldis. Allt är bara... Jag vet inte, solen skapar dis. Jäkla mysigt. Innan det så var här den här i Åhus, det är världens. Vad ska du göra? Jag tänkte kolla vad den här berömda salladen är du har gjort där. Jag har inte gjort. Det har inte gjort. Jag bara plockar fram och hittar den. Är det potatis i den då? Provsmaka lite. Mm. Nu är frågan. Jag är så förvirrad med den här kameran. Det känns jättekonstigt. Jag ska åka och kolla på massa nya imorgon. Ja, det gjorde han faktiskt. Vad gjorde han? Ja. Var det här så gud, vad skönt. Ja, det var riktigt cool. Det var typ så chili med jordgubb. Kjell, ska jag lägga upp lite för? Så det gjorde han. Gäller att fråga rätt. Ja. Problem. Han har varit med så jävla god. Christian. Vi blandade det med chili med jordgubb. Och så blandade vi det med creme fraiche. Ja! Ja! Den var jättegod. Mm. Jag sa det. God morgon. Åh gud, idag ska jag åka och kolla på en ny kamera. Och hoppas på att jag får till någonting. Fortfarande bitter, 100%. But trying to stay positive, but no. Jag tror att den här kameran funkar. Vi tror, jag vet inte, vi får se. Jag får testköra på den här. Det verkar som att det var fukt, gris och mojs igår kanske. Att den, jag vet inte fan vad som hände, men det var så jävla varmt igår. Oavsett så ska vi till kameraställe idag för att jag behöver kolla ny utrustning. För att den GoPro jag har... Och filma med, herregud det här är mitt jobb, jag behöver nytt jobbmaterial. Och ifallat om den här inte riktigt vill haka på. God morgon! God morgon! Vill du vara med? Ja. Hej! Hej! Ja. Och jag är så glad. Nej men alltså förstår ni hur snabbt mitt mående kan vända nu när jag bara, oh my god, kameran funkar! Vi får se! Går det sönder igen då är jag dubbelledsen. Så kanske är semestern räddad. Ja, bra! Oh, alltså jag älskar att filma med den här kameran. Den andra känns så jävla jobbig. Jag känner mig inte som jag. This is my cup of tea, honey. Ah, så glad, så glad. Det blir bara mer och mer det som är smörjer. Ja, det.
Alla ligger fortfarande sover. Och mamsen och jag ska åka iväg nu. Linde ligger nog också och sover. Men hon sover liksom hos Marianne i en av de stugorna. Fast det är de, whatever. Båda husen bredvid varandra. I familj. Otroligt. Let's go, mother. Jag tänker för både Lotta och Parker är hemma nu. Kolla vad gulliga ni är, mamsens kusin, mannen, myten, legenden. Han och hans tjej har köpt hus. I'm proud, jag är stolt, jag är glad. Och nu ska vi få se vart de bor, nu mera. Gud vad nu långt. Har vi varit inne och så kika hos Patrik. Och wow, så himla fint där redan. Men också det de ska göra. Vill inte filma någonting där inne dock. Men nu så ska vi handla. Dollar Store, otroligt. Älskar denna butik. Gud vilken liten vagn, jag älskar små vagnar. Mamma satt sig under en strandstol. Vi ska köpa ny till Marianne. Men det är slut som får att kolla att den är vettig. Det är exakt likadant. Det är sån där. Vad svart. Om att den är helt. Nej, spännarna är inte li- Jo, det var ju där som gick på kanten. Ja, men vi kör. Vi ska bjuda på kräftskiva år igen. Hur många blir vi? 10. De är 4. Vi är 10. Vi är 5, 6, 7, 8. Vi är 10. Det borde räcka med en. 3 sommar. Nu har vi plockat det vi ska ha. Det blev till kräftskivan. Jag hittade till slut en badring. Jag tror att jag tar den här så får hon bara den med den andra jag har. Vi får se. Och en stol. Otroligt. Nu ska mamsen och jag in på Clas Ohlson. Jag ska kika på nya GoPros. Om de har dem inne. Sen behöver jag ett stativ. Tänker jag så här. Gorillapod tror jag att det heter. Jag hittar Gorillapodden jag ska ha. Däremot så vet jag inte riktigt vad de har gjort av. De brukar ha kameror. Fan, då har de inte den jag vill ha. De har bara 8 här. Vilken jävla tur när Elgiganten låg på andra sidan vägen. Så jag hoppas att de har grejerna inne. Men 2 meter? Ja, det finns. Gud vad roligt. Okej, nu är vi inne här och GoPro Max fanns inte inne. Däremot, oh jävlar, den tog stopp där. Hade de 9 inne. Jag funderar på liksom, är något sånt här nice? För då kan man ställa kameran så kan jag spela in och stänga av när jag vill. Men funkar det till den nya? Det behöver jag inte till den, för den är vattentät on its own. Det här är liksom, om du vill dyka 60 meter, och det behöver jag ju inte. Den där är också vattentät. Alltså jag är så nöjd med mina köp idag. Jag ska blåsa upp den här och se vad det här är för typ av badring. Om den var jättestor. För stora badringar är skitjobbigt. Jag vill gärna ha en badring som sitter tajt runt kroppen. För att då slipper man liksom... Pappas hjärtmat. Och när jag har haft... Vi är nere vid bryggan. Har med oss vattenmelon. Nej men det här är my pleasure under sommaren. Mm. Kommer du ihåg den där solstolen vi skulle köpa till Marianne för att mamma satt, satt sönder den förra? Det var en säng. Det är slut som först att kolla att den är vettig. Det är exakt likadant. Men, finns det här också. Ska ner och bada. Rensa lite sjögräs, det brukar jag göra när jag är här. Oj, vad mycket maneter. Det är överallt här. Men de bränns inte, folk fick leka. De har inga brännmaneter här så håller den hela igenom. Let's switch camera. Hallå! Får vi se vad du tycker om det jag rensat här på botten. Är jag mest rensat här? Fast det här var skönt. Det här var... Det var skönt. Inga skrik. Mamma, jag trodde det var någon annans huvud som dök upp. Men så var det dina jävla tofflor. Mamma och jag ska låna en paddelbåt här då. Nej, vad fan heter det?
En kajak, en paddelbåt, samma sak. Jag vill... Så, kom igen nu. Hur fack sätter man sig då? Man går upp va. Så, nu är ungjäveln i. Aj, varmt. Jag sa ju det, häll vatten. Gud, vad ska vi ha hemma? Oh my god. Oj. Hur känns det? Ascoolt. Fan, vad är skitmysigt. En liten tur tog de, jag undrar på det va? De försvann ju fortfarande kvickt. Vänster. Nu har vi kommit upp och jag har fucking bränt mig igen, även fast jag liksom har smörjt mig. Fy fan vad mitt hår ser ut. Nu har vi fixat ordning oss och vi ska åka. Nej, men alltså förstår ni, det är lyst. Vi ska ta deras båt över in till Västervik och handla pizza. Eller jag ska inte äta pizza eller kebab, jag vet inte. Ska handla mat i alla fall. Jag vet dock inte hur man stänger den flytvästen, för att jag gick av en fiskmås. Drinking courage from my red cup now. I will soon make a move. Nu är vi framme, så himla trevligt. Västerviks stad, lilla kärnan allt. Vi ska ta en promenad och sen ska vi väl sätta oss någonstans och äta. Nu gick mitt sällskap ditåt. Vad mysigt, vi ska promenera bort till Myntbryggan. Nu har vi promenerat fram och tillbaka till Myntbryggan och nu ska vi nog sätta oss här på Daniels, tror jag. Det är kebab och lite blandat som de var sugna på, så... Vilken skruta! Jag har fått rekommendationen om Bosses glassbar. Han gör typ sin egen glass, vi förstår det som. Så det är dit vi ska nu. Jävlar, det var en stor glass. Pekanöt. Nej, jag tog fel. Pekanöt. Jag skulle ha klämt rödet på honom. Jag tänkte hur lång tid tar det. Nej, det är jag träffat förut. Både kameran och... Nej, men det är faktiskt inte den. Den här är från Nimra. Nej, men nu råkar vi hamna på guldkant. Med så guld... Guld... Pojkar. På en guldkant. Nej, sko... Och jag ska för första gången dricka alkohol. Hallon såklart. Sötis blötis. Herregud. Jag mår bra, jag dricker en drink. Jag är inte full. Men de andra är, de är skitpackade när jag skojar. Va? Nu så ska vi bli hämtade av Helen och Christian och så ska vi åka hem. Till stugan, ingen annanstans. Jag dricker en grogg i botten. Fast jag är inte full. Men hur funkar det med operationer? Spindel. Den där måste bort. Nej, men alltså det som händer just nu, det är att mamma ska in i kolsvart i huset. Och hon ska in liksom förbi och då bara faller hon över fläkten och drar snubbelkrok. Snubbelkrok! Jag tror den blev lite sned. Man bara, piggarna var liksom och fucking lutande tonet i Pisa. Ja, så faktiskt. Och jag löste det. Så går vi kissar. Så ska mamma ta ett steg. Ja.
ner för trappan. Och det är så mörkt och hon ser igen. Hon har inga glasögon på sig. Har du sett någon flaxa så mycket? Men jag ramlar inte. Åh herregud, nej det är så jävla mysigt att träffa Jakob och David. Fantastiska människor, fucking love them. Gå in och supporta Jakob på alla hans sociala medier. Så ses vi i nästa video. Glöm inte att älska. Bye.